Hejsan hejsan, Clara Lindblom heter jag, kommer från Institutet för framtidsstudier. Institutet för framtidsstudier, och vi driver temagruppen integration i arbetslivet sedan februari i år, och jag är jätteglad av att se så många här. Jag är inte projektledare, jag är bara en simpel forskningsassistent. Men det är ändå kul att ni har kommit hit. Jag tänkte bara göra lite extra reklam för vår tidning Framtider, som finns till extra specialpris här på Almedalen, 25 kronor, eller nej, 15 kronor till och med. Som har just tema integration och bland annat innehåller en presentation om TIA-projektet. Men nu ska jag lämna över till vår moderator, och det är Johanna från tidningen Arbetet. Varsågod. Hejsan, jag heter Johanna Kronlid och är chefredaktör för tidningen Arbetet, som tidigare hette LO-tidningen. Och jag ska försöka moderera det här seminariet. Vi tänkte lägga upp det så här att vi har tre forskare, Lena Nekby, Joakim Tranqvist och Katarina Thorén, som kommer att berätta om olika projekt i upp till en kvart var. Och sen så har vi en panel med Sven Jansson, David Olsson och Erik Melander, som ska föra ett samtal kring hur används arbetsmarknadspolitisk forskning, hur utvärderas projekten, och vilken forskning funkar bäst. Men vi börjar då, och sen efter det så får publiken ställa lite frågor. Varsågod, Lena Nekby får börja berätta om sitt projekt. Då får du presentera och berätta vem du är också. Okej. Hejsan, jag heter Lena Nekby, jag är nationalekonom, sitter på Nationalekonomiska institutionen, Stockholms universitet. Och sitter en dag i veckan på Institutet på framtidsstudier för en projekt där vi ska utvärdera socialfondsprojekt inom programområde 2. Det jag tänkte prata om idag är effektutvärderingar av arbetsmarknadspolitik. Jag är inte van att prata utan PowerPoint-presentationer eller en PowerPoint i bakgrunden som jag kan liksom luta mig mot. Så att istället så har jag delat ut mina slides, så ni får gärna titta på dem samtidigt. När det gäller utvärdering av effektutvärderingar så är det så att experiment anses vara the gold standard av utvärdering. Anledningen är att vi vill säkerställa, när man ska utvärdera en viss politik eller en viss program eller en viss projekt, så vill man säkerställa att det är just det projektet eller aktiviteterna inom det projektet som ger effekt. Det vill säga att man inte exempelvis att det inte är att man har selekterat in väldigt duktiga personer som står nära arbetsmarknaden, att de personerna skulle ha gjort bra ifrån sig ändå så småningom. Och då kan man liksom baka ihop att det kanske inte var de aktiviteterna inom projektet. Det kanske handlar om en selektion. Så att vad vi vill hitta en kausal effekt. Vi vill veta att det är faktiskt det här som pågår inom det här programmet eller projektet eller politiken som ger effekt och ingenting annat. Och därför är en experimentell ansats väldigt viktigt. För att egentligen vill man mäta. Om man tänker, man vill ha den här kontrafaktiska utfallet att jag med alla mina egenskaper, hur skulle det ha gått för mig om jag gick igenom det här projektet? Både egenskaper som är observerbara, utbildning, min erfarenhet, arbetslivserfarenhet, alla de kunskaperna som jag besitter, men även liksom de här mer svårfångade egenskaper som motivation och ambition och social kunskap, social know-how liksom. Så att man skulle veta liksom, egentligen så vill jag både gå igenom det här programmet och se hur det går för mig och inte gå igenom och jämföra. Och det går ju inte. Jag kan inte både delta och inte delta. Men med ett experimentellt upplägg så kan man få ett svar på frågan. Och experiment vilar på det här med slumpmässig sortering i ett kontrollgrupp kontra en behandlingsgrupp, en treatmentgrupp. Och om man har en slumpmässig sortering av deltagarna så blir det så att på sikt är båda grupperna likadana. Både i termer av observerbara egenskaper och i termer av de här icke-observerbara egenskaper. Så att ren slumpmässig sortering tar hand om detta. Sen går ena gruppen igenom ett visst projekt. Den andra gruppen är en kontrollgrupp för dem. Och då kan man
utmäta eller utröna en kausal effekt av programdeltaganden. Det finns förstås fördelar och nackdelar med en experimentell ansats. Fördelen är ju att man mäter programeffekt och ingenting annat. Om man har lagt upp det på rätt sätt så kan man säga att det är det här programmet som ger effekt och inget annat. Man undviker problem som systematisk selektion av deltagare, som jag pratade om tidigare, att man tar in de bästa eller de sämsta i ett program. Man också undviker problem att det är en systematisk selektion av exempelvis ett program som läggs på vissa kommuner. Det kanske inte är slumpmässigt att det här programmet läggs just på de här kommunerna. De har särskilda egenskaper som gör att de är särskilt intresserade. Och då kan effekten bero på det snarare än att det är en programeffekt. Så att experiment löser de här typerna av selektionsproblem. Nackdelen är att vi oftast kan bara uttala oss om de personer, de kommuner som har deltagit i experimentet. Det vill säga, det är svårt att generalisera utanför gruppen som har deltagit i experimentet. Och det här är alltid vi pratar om intern kontra extern validitet. Intern validitet är att man faktiskt hittar den här programeffekten och ingenting annat. Extern validitet är liksom, hur mycket kan vi generalisera det till alla andra kommuner, alla andra potentiella deltagare. Och där får man vara lite försiktig. Sen kan det också vara det som kallas Hawthorne-effekter. Det vill säga att exempelvis i det här projektet som jag har utvärderat, som jag ska prata väldigt snabbt om. Så är det ju så att handläggarna som var med i det här projektet visste ju att de var med. Och kanske har incitament att jobba lite extra hårt för att de tror på den här metoden, vill att den ska ge den effekten så att man kan liksom implementera den. Så att man kanske har extraordinära insatser under programperioden som inte är sustainable på lång sikt. Inte liksom går att tillämpa på längre sikt och över alla kontor eller områden. Det är inte så vanligt att få till en experimentell upplägg eller en utvärdering som baseras på experimentella metoder. Det krävs ju att forskarna är med eller utvärderarna är med från början så att man kan lägga upp programmet, implementera det på ett sätt som är utvärderingsbar. Men jag hade förmånen av att vara med i ett sådant projekt och det var försöksverksamheten för nyanlända invandrare. Och det här var ett försöksverksamhet som pågick innan den stora integrationsreformen som sjösattes i december 2010. Och syftet var liksom delvis att få ett kunskapsunderlag för den här reformen så att man skulle ta reda på vad fungerar och vad kan inte fungera. Och under den tiden så var det ju stora problem med integrationsinsatser. Många integrationsprogram kritiseras på en mängd olika punkter. Och målet med det här projektet var att avsevärt förkorta tiden från inträde i landet bland nyanlända till inträdet i arbetsmarknaden. Och inom försöksverksamheten var det väl två saker som var nytt kan man väl säga. Den ena var förstärkt handläggning. Det vill säga inom arbetsförmedlingen. Det här var ett projekt som bedrivs av arbetsförmedlingen. Handläggare rekryterades och fick jobba med betydligt färre arbetssökande än normalfallet. De som deltog i det här projektet, de handläggarna jobbade med ungefär 35-40 nyanlända per månad jämfört med de cirka 200, ibland mera, ärenden som är normalfallet för en handläggare hos Arbetsförmedlingen. Så att de hade betydligt större möjlighet att fokusera på de nyanlända och jobba intensivt med dem. Sen var det en annan innovation, att man inte skulle ha undervisning i svenska först, låta åren gå och sen börja med mer arbetsförberedande insatser. Här skulle man bryta den där sekventiella uppläggningen och jobba parallellt med arbetsförberedande insatser samtidigt som man hade språkundervisning. Så
Jag skippar, jag går framåt lite för jag känner att tiden går. Vi fick 9 kommuner att gå med på en experimentell ansats i utvärderingen. Och inom de här 9 kommunerna på Arbetsförmedlingens kontor så slumpmässigt sorterades nyanlända antingen in i ordinarie introduktionsprogram eller in i den här försöksverksamheten med förstärkt handläggning. Och den här slumpmässiga sorteringen då skedde på Arbetsförmedlingens kontor. Det skedde i liksom olika intervall beroende lite på flödet av nyanlända in i kontoret. Och den gjordes baserad på kön också. Och vi fick data från Arbetsförmedlingen. Cirka 1300 personer deltog i experimentet och kunde delta i ett helt år. Experimentet, eller försöksverksamheten, var ett ettårsprogram. Så vi såg till att alla som vi tittar på i vår utvärdering har haft möjlighet att gå ett år. Och vad vi finner om ni tittar på resultatsidan är, vi hade 4 utfall som vi var intresserade av. Dels subventionerad arbete, reguljär utbildning och arbetsmarknadsutbildning. Och vad man ser är i slutet av programperioden, det vill säga 365 dagar efter man har skrivit in i försöksverksamheten, så hade de, eller i ordinarie program, så hade de som deltog i försöksverksamheten 5% enheters högre sannolikhet att vara i arbete. De hade också en högre sannolikhet att vara i arbetsmarknadsutbildning. Och det är inte så konstigt, för handläggare som har mer tid att jobba med sina nyanlända har också möjlighet att styra dem i större utsträckning in i olika arbetsmarknadsprogram, för det är lättare att kontrollera den utfallen än att få osubventionerad arbete. Men förhoppningen var också, och det finns indikationer att så var fallet, att de hade en bättre matchning också. Att man verkligen såg behovet av de nyanlända och kunde matcha in dem i åtgärder som var individanpassad för deras specifika behov. Vid sista observationstillfället, man måste ju kapa någonstans och titta. Man kan inte följa i all oändlighet, men vi kapade i 2009. Och beroende på när man skrevs in i programmet så hade människor dels gått igenom ett års behandling i försöksverksamheten och sen varit ute på arbetsmarknaden i 10-18 månader. Och då ser vi att den här programeffekten på osubventionerad arbete består och är ungefär 6 procentenheter högre. Det vill säga att man har en högre sannolikhet även 10-18 månader senare att vara i osubventionerad arbete än de som gick igenom kontrollgruppen, ordinarie introduktionsprogram. Däremot så drevs, om ni tittar på nästa sida, så drevs hela programeffekten av manliga deltagare. Det fanns ingen effekt för de kvinnliga deltagarna. Så att vad vi kunde säkerställa med den här utvärderingen var att den arbetssättet inom försöksverksamheten, det vill säga främst förstärkt handledning av Arbetsförmedlingens handläggare med betydligt färre ärenden på sitt bord, ledde till en högre sannolikhet att få osubventionerad arbete, dock endast för manliga deltagare. Så man kan undra, 6 procentenheter, är det ett stort effekt? Ja, det är det. Det låter väldigt lite. 6 procentenheter är högre sannolikhet. Det låter lite, men med tanke på att det är bara 7% i kontrollgruppen som hade arbete efter ett år, så är 6 procentenheter ökning, det är mer än 50% förbättring. Det är upp till 70% förbättring. Så att det hade en helt klar stark effekt på sannolikheten att få osubventionerat arbete. Och där slutar jag. Du höll tiden perfekt. Ja.